Ja, du Franco. Fick du tag i färgen? Ja, jag har färgen. Ja, jag ser hon nu i genom fönstret. Hon läser hemmets veckotidning. Då gör vi så här. När jag busvisslar, då har hon vänt blad. Då kan du avancera framåt. Ja. Fan. Vänta, nu låter någonting. Vänner. Packa. Fick jag tag i färgen? Ja, men gå nu! Så här. Va? Är du färdig? Nu målar jag ögon. Vad fan håller du på med? Jag målar ögon. Men inte fan, sitter väl ögonen så där långt ner på en häste? Och sen två ögon på samma huvud, vad fan gör du? Hur i helvete ska vi komma in på Solvalla med den här hästen? Helvete, han ser ut som han kommer från Kramfors. Ja, skitsamma nu, det får gå. Du ritar hit manen och käften och nu så kommer vi härifrån. Ja, det där blev ju bra. Ja. Verklighetstrogen då. Ser det där verkligen ut som en häst? Ja, det där kommer gå bra det. Nu har vi halva foten inne på Solvalla. Så är det. Vad blir nästa steg nu då? Ja, nu har jag stenkoll på allting. Nu ska jag skriva ett brev. Precis som de gamla grekerna och trojanska hästen. Nu ska de få en liten present. Eder Hästsportens hus, Solvalla. Jätteroligt med ännu ett elitlopp. Sälj. Härmed vill vi från våran sida, Hälsinglands största traventusiasters... Konstnärer, skänka en liten gåva till er som ni gärna, nu kommer det, som ni gärna ska ha inne på området innanför staketen. Alltså inne på Solvalla efter man gått igenom entrén. Det här är den kändaste hästen från Hälsinglands Alfta. Vann nästan ingen lopp, men han ställde ändå upp. Var hans motto. Vad är hästens namn? Så att de, ja. Vad ska han heta? Brutt nummer 7. Det är fan, de heter jag vad som helst den där hästen. Brutt nummer 7, det är ingen häst som heter så. Nej. Då fattar de ju inte heller. Men hjälp till när du tankar. Vad du lyfter, vi ska göra samma håll. Ja, men ska du inte lyfta? Men hjälp, sluta trängs. Men nu, aha. Skynda nu då. Man tar in då. Vad hjälper inte du till då för? Tyst. Nu kommer lastbilen, Franco. Nu får du hålla käften. Men, jag tränar inte. Nej, håll uppe fötterna. Får inte se fötterna för fan. Alltså, sena drag. Tyst nu. Jag sa ju det, Franco! Ja, men... Solvalla Elitloppet 2018, here we come! Fy fan, vad jävla bra! Hur lång tid ska det här ta då? Ja, inte fan, inte jag. Det går snabbt.